Då ska vi se. Lotta påstår att chansen att få alla rätt är mindre än en på miljonen. Är det korrekt? Ja, då får vi titta här då. Så jag räknar sannolikheten här. Alla rätt. Så, vad ska vi göra då? Ja, då får vi skriva. Då tittar vi på sannolikheten att få alla rätt. Första rätta numret, det kan dras på 7 sätt av 35. Nästa kan dra på 6 sätt av 34. Sen blir det 5 genom 33. 4 genom 32. 3 genom 31. 2 genom 30. Och 1 genom 29. Så det här är 7 gånger 6 gånger 5 gånger 4 gånger 3 gånger 2 gånger 1. Och så sen delat med, och så gör vi det då, 35 gånger 34 gånger 33 gånger 32 gånger 31 gånger 30 gånger 29. Så där. Och det här blir då 1,487. 487 gånger 10 upphöjt till minus 7. Och det där, jag skriver så här att en på miljonen. Är 1 delat med 1 miljon. Sådär. Och vad är det då? Jo, det här är lika med 1,0 gånger 10 upphöjt till minus 6. Och eftersom att 1,487 gånger 10 upphöjt till minus 7 är mindre än 1,0 gånger 10 upphöjt till minus 6. Så alltså har Lotta rätt.